Hej på er! Alltså det är så länge sedan jag använde den här kameran. Alltså det är wow. Det är så mycket throwback. Alltså skoja inte. Och hjälp, gjorde jag sönder den här nu? Okej. Idag så är det stallvlogg. Ni tjatar om stallvloggar. Så here you have it. Ni får jättegärna gå in och följa mitt häst... konto på Instagram. Jag skapar rätt separat för att mitt vanliga är ju liksom kläder och allt sånt. Nu ska vi se. Jag ska i alla fall till stallet nu. Klockan är 11. Och jag ska rida honom och sen så ska jag också duscha honom. I tanken. Jag ska se, han klipptes igår. Jag hann inte duscha honom då. Drip check. Jag tänkte att jag tar den här kameran för att alltså, jag är inte så rädd om den. Så att den får skitas ner. Den, min andra kamera som jag använder väldigt mycket, den är jag ju rädd om. Och sen så, ja, den här är lätt att bara ställa upp överallt. Och man ser bra i den. Så det är bara att ställa upp den, helt enkelt. Igår, alltså det var så sjukt. För att jag skulle åka till stallet. Och nu ska vi se här så det kommer ut. Det gjorde jag inte på. Nej men alltså, garageporten fungerade inte. Så att när jag kom ner så stod flera bilar som skulle ut. Och någon skulle till flygplatsen. Och kära någon, så stod en stackars sån fixare. Jag höll på med den där dörren. Men till slut kom vi ut. Och det är så dumt för det finns verkligen bara en ingång till garaget. Så att ja, är den körd så är man körd. Liksom. Idag tänker jag att jag ska göra något med hoppning. Sätta upp de hindren jag pallar. Det är alltid så jobbigt när man är ensam och ska rida och ska hoppa liksom. Så att man pallar inte sätta upp så många hinder. Men det är i alla fall tanken idag. Och sen ska jag duscha honom då. I och med att han klipptes igår så är det väl massa lösa hår. Jag försökte borsta av så mycket som det gick. Men ja, han behöver en dusch också. Då har vi anlänt. Tända upp lite. Så jag ska gå och hämta mig en skottkärra. Sådär då. Let's do this. Shall we? Nu ska jag ta med höpåsar och gå och packa dem. I den hagen han står där så har de, vad heter det nu? En alltså fri tillgång till hö. Så att jag packar, så jag packar 4 kilo just nu. 1 kilo morgon. 1 kilo efter, alltså typ runt 6-tiden. Och då brukar det vara att jag har ridit. Och sen 2 kväll. Hinkar och jag ska börja med att rengöra kvällshinkan för den har uppblött foder i sig. So let's do that quick.
behövs rengöras helt brunt här ifrån. När man har kört vatten till hagarna och satt upp hinder. Alltså, jag är helt slut. Och så ska man rida på det. Kör någon. Memphis! Kom, vi går in. Hej! Har du redan hunnit smutsa ner dig? Eller inte för att du har duschat, men du har ändå blivit klippt. Vad säger du? Ska vi gå in? Sådär, bästen är inne. Försöka lite. Kolla, min skilt. Fint. Dock så behöver jag rita till sexan sen. Det var en åtta där. Jag kommer alltså borsta av honom grovt. Sådär. Och sen kommer jag rida. Och sen efter så ska jag ju duscha honom. Så att då ja, pallar jag inte borsta hur någon som helst. Men ändå så att han inte får skav och salt blod och sådär. Liksom benen, de är ju så leriga. Men de kommer bli ännu lerigare ut haddocken. Så att, ja. Men nu är det bara att börja borsta den. Här ser ni. Hans klippning. Det var första gången jag klippte. Fick hjälp av min stallkompis och generellt kompis. Så vi åstadkom det här tillsammans. Alltså det är så sjukt satisfying var det. Galet satisfying. Ja. Och som jag hade en frågestund på min häst Instagram. Och där kom det på tal om att jag, alltså mitt mål är att kunna rida honom bettlöst. Så att det är någonting som jag har alltså, gjort där andra veckan. Så att det är riktigt, riktigt färskt. Alltså han har ju alltid gått på bett. Ridits ut typ så här barbacka med grimma någon gång typ så, men aldrig bettlös på det sättet. Så att det är någonting som är helt nytt för honom. Så att jag har ju ridit honom i 1,5 år liksom. Och har hittat alla knappar när han har bett. Men sen när man tar bort bettet så blir det ju en liten annan grej. Men jag känner att liksom att kunna åstadkomma att hästen går i en fin form. Det har man ju hittat liksom på bett. Men nu gäller det ju liksom att hitta knapparna när det gäller bettlöst också. Men jag tycker att det går framåt. Men som ni ser så klippte jag inte hela honom för att han svettas jättemycket på magen och mellan frambenen och halsen är ju där mest. Där bak inte lika mycket. Thank you.
dagen. Jag tycker ändå att det gick rätt bra. Trots våra förutsättningar. För att han har varit så himla trött. Och vad jag har misstänkt är att det beror på pälssättning. Som kan påverka dem väldigt mycket. Så att jag började ge dem B-vitamin. För han gick inte på det innan. Och jag tycker att det börjar hjälpa. Absolut. Han börjar bli sig själv. Vilket är roligt. För alltså, han var så trött att han knappt ville galoppera. Liksom. Men nu känner jag ändå att jag får fram honom. Mer än tidigare. Så det är kul. Så att på så sätt är jag nöjd över dagen. När jag är i stallet, jag blir på riktigt alltid sugen på läsk. Det är helt otroligt. Då ska vi se, då ska jag ta fram I have this and this. Torka här. Jag har satt på bokskyddet, ett ulltäcke och sen hans regntäcke över. Så fan har det. Några timmar tills han ska in igen. Ja, nu vill du gå ut. Ja. Och sen ska jag upp med en till dunk vatten. Alltså jag är så taggad på lite cola, köpa typ lättsaltade chips. Nej, ostbollar. Och så ska jag sen kolla på Bachelorfinalen. Vi ska vi det. När Carl har kommit hem. Hej Gise. Hej. Du är så gussig. Jag är klar i stället nu. Och ska nu ta och bära upp min hjälm. Och schabraket. And then I'm done. Okej, men nu kan jag släcka här. Nu är det läskigt och mörkt. Oh, jag ser så mycket fram emot en cola nu alltså. Idag har man varit duktig. Vi har haft besiktning på lägenheten för att de håller på att ska spränga ute. Och jag vet inte om det är typ så att de ska kolla allting utifall att det blir någon skada sen efter när de är klara liksom. Och sen var jag också iväg på hos veterinären för att ja, Kasper behöver ett annat foder. Så att jag hade pratat med Annikura-appen igår kväll med någon veterinär där. Alltså jag fattar så sjukt att jag vågar det. Jag som har haft alltså, ångest och social fobi i hela min tonår och jag klarar av sånt där nu. Alltså det är helt otroligt.
Ja, så att jag köpte foder till honom. Jag kör bara på en liten grusväg här, så det... Ja. Jag köpte foder till honom. Och sen så var jag också... köpte så här Alvedon och Ipren och så till min kompis som är jättesjuk, stackaren, och feber. Köpte lite glass till henne och sådär. Och sen så har jag varit i stallet nu och jag har varit och hämtat paket. Alltså jag har gjort så mycket idag. Klockan är 2:50. Jag känner mig så hurtig och duktig. Och att jag har duschat Memphis och jag har hoppat och jag har burit vatten och allt sånt där. Så jag är riktigt nöjd och stolt över dagen, så att säga. Och jag hoppas också att ni har tyckt det varit kul att hänga med. Glöm som sagt inte att följa min häst Instagram som heter misslisabelle.equestrian. Equestrian, ja. Så får ni se massa gulliga bilder på Memphis och hänga med. Helt enkelt, jättekul. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med på den här stallvloggen. Vill ni ha fler, ta och tryck tummen upp och kommentera det. Det kör inga bilar här, men snart är jag på en stor väg. Så nu måste jag säga hejdå. Hejdå.